ci sa te. Hvað hefðu sagt, kannski að koma en tjúr við tilinni til Satanessar og stekka hann út að lötu? Ég veit, það var gott, það er ekki fyrir svo gæl að færi en tjúr. Nei, men vissi vekri við til það og tala ekki fyrir svo. Kom etter der, og så kanskje vi færre til natur og sier bygtene farvel for søste fer. Ja, kanskje. Sandavoksmenn færre å genge hestfjødlene av Slattanesi og i det. Færre være vi gamle postbaden og Olavur. Næke av fjallfolkene færre land vel sunnan for Slattanes og genge som norrur etter fjødlen. Hine færre vujare når av Slattanes. Vekre godt i morgen. Og i slukken vekse hovedet et fjære av fjall. Fjallfølse hever vel av viffere vi, då jætlanden at lytja nått. Og i sendingene skulle vi møta tveimund spennende kvinnon, og i hver hever syna søvå av Slattanese. Vi tver eisne fylgja vi, fosse dævren fyrir a genga tja Sandavoksmonnen. Ja, så lätt. Så har du kommit så längt. Du tog... Ja, jag är kommit hit. Du har gjort dig att komma vid. Ja, du kanst inte. Du är väldigt kräft. Så, hör du? Du har inte gått att flöja för vi... Nej, jag bara vill klicka varandra. Ja, och tänk att vi är så fitter på Atlaslå. Jag vet inte, jag vet att jag bjöd där en tur till Satanesar. Ja, ja, men jag alltid att hur ska gånger jag gå upp i här? Du har slått upp den foton. Selinda og Maurin Johan Hansen var til seinastu som bui av Slattanese. Tei flutto om heste 1904. Johan døye fyrir 16 år sujane. Selinda bui av Tettnerøyje og i havn. Hon hefur best veri eina fyrir attur av Slattanese sujane hon flutte. Fjallmennene koma vid du første gongene. Dette kan sies at være en vekur bakkarakstur. Her vel vatla, treget så, seieren skal iver om store ånda, og langre norr en djup djekv at færa om. Ein sera vøkur sjån. Fra vatnen kunne vi lattelige fylkja rakstrunnen. Ta myndene ikke så roligere, som det hadde vært om vi tøtte fast under foton. Gamle skiparen og eieren Alfred Olsen skipar i det. Den eier som kjenner hessa farlei, så det Alfred. Begge pape og appiansere har røkt postleiene om Vestmannasund og nord av Slattanes, da folk bor i bygdene. Det var ordentlig brim, så får du så mycket posten på land här. Så gick det där här så år och så
Og så stannar jarðu við tamanda við Sildubærna mót og så blekkar hann loyna land. Men her øyla streym harst afrið. Rekkur. Det rekkur alt í øvut her. Det er til øya. Er nekk streymur, ja. For eksempel der rekk sol og jo altså rekk nor her, ja. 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 Tar det ikke så tullja som der åkte av veri, men nu er det nu tar det alt sen. Så tar jag bara klippingarna och skor allt. Ja, ja. Så ligger där hur något. Vanligt tar vanligt ju varit till att man får man det är två turer eller. Jag vet i två månader. Då tar väl allt körs på en dag. Jag åt en shine där va. Och i mynten ja Vestmanna sonte och farlina till Boar. Det är vi ju vi tycker familje, lodge. Ja, det är det vi. Det är det vi, pappa min och appa min. Pappa min han sålde den ekvaria. Han pappa dog, han var ju smal 30 år, han blev sjuk. Tapp gent i 45. Pappa dog i 45. Så sålde jag alla dojorna till til og land i utåta. Men vi skal säga att her, hvis det var gott veur, det kom fyra, du minns gamla samma. Ja. De fyra samma, rett og slett. Ja. At vi tog og seg om våra slattarnes vi gjør noen. Gjør du det, ja? Ja, det var øyla kyrst. Ja. Så at det spring opp og så grånene med, og så jack on kan bergna det ikke. Det var et eierbli. Altså, det kom fyra. Och där kommer Eisen, det är vi hinner brak då. Ja. Vi tar så störst poster så inne. Låt så in vi. Och en hotell och en bestämt att toy. Det är risken att det inte tar 5 minuter var det ju dig. Ja ja. Falt ju här det var jag vill säga att det var grora hjälpbelir och en annan alltså. Det var allt för näck och män som hjälpte dem. Och det har trångt till om vetren. För jag tackar mig åt världen. Ja, det är inte tänkt att Ja, det sammanhållte och jo, ja, och det var en standard där ut. Ja. Ja. Det är till Brain Plus. Den går lite vind, det var inte stand. Jag vet tror jag säger att det visst sålt nästan allt. Vi hade båt vi först. Ja. Vi hade alltid båt vi. Man ser var det inte lösen där kommer vi hästen så får man i båten. Det var mer allmänt det färre i båten. Ta var vi två och tre män. Det var ångast minning till vår män. Det har varit inte bara kött och väl att räka sägen. Nu ska hända första gången fåast och själva rattarna. Hundaner hjälpa väl till. Här är det tröskjur och djövast icke. Ankor av hundunnen är fram ur gåvor sejhundor. Gör nytto som flera fjällfölk. Ta säger ni kom nu rätt. Vill du färja få så här en goda bita när du hällde mig. Inte är det stunder att sitta så långt. Tog jag en gånga i rätter att reka.
Nu kommer så tann stora lötan, ta Selinda Hansen kommer attur av Flatlandes. Ikke vi gamla postbatnon, men vi tyrlo. Jo, mengt brøytist av manses ave. Selinda giftist ui 1908 vi Johan Hansen som var Flatlandes mævur. Selinda var ikke best til seinasta og i flotti av Flatlandese. Hon fødde eisne seinasta badne av Flatlandese. Det var 16. juni 1904 at Johan og Selinda fengde fyrsta sonen og de nevnte Finnfrujur. Hinn konan vi skulle hitta Jenny Eliasen. Hon giftist vi Marsten som var uppvaksen av Flatlandese. Jenny i det 91 år gammal. Det var så leis at Marsten blev förlovad och han var fortsatt för det. Och det var tredje syskon, 16 eller 16. Og han kom og slett hans til Mastersøyna, eller oppfartsjævel, ja. Så åtte han en av Master i Grasadeli, og kom hjem av Vidja. Og sånn at var det vi kom og ser med han på, Martin E. Jeg fikk mannen hen fra. Snedet det en kone, hun arbeidet bak lav, og hon säger att hon var ur Hotnabe. Och hon säger att lämnar sig till koppen till att det är så här. Så när vi teplå i den. Så säger jag, hvis det är ring så säger du det inte. När det går så äntligen sitter. Ja, det skulle jag säga mig sen. Öll får jag råp och flända. Ja, här är en mävur. Han är myskarder. Krullet ur myskarder. Och han är attor under en fjalle, men du kommer ena för att sådja att vara sikna i en man. Hvis du tog bojar, men det vill inte bara nu känna till att jag var gåva, då i sig. Jag heter Flintugan alltid, då i sig. Och hese mävren, det var Johan. Det var Johan, ja. Och fjalle, det var väl... Det var och för Slattanen så var det där. Det du kommer, jag var öjda tjej, så var det, och du kommer om sånt här, det var det. Då är det så förfärdligt att spåa, ja. Det var lunchet då, vi var förlovade. Ja. Så han byggde och startade grunden upp och slättade sig. Och här var det inte tempel att få, bara att få. Plus för det plåter, det var under kröjna var det här, ja. Hatta och hatta var huset så upp, för vi bor ju. Alltså bor det bara i... Ja, det är bara här, ja. Så här bor så bara föräldrarna? Ja, här bor det. Och hit flottas vi in? Ja. Ja, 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 ja. Ja, Selinda. Lekka om inn der? Ja, det er sikkert om vi steirer nå. Det er gå om inn der herfra, det er sikkert. Hadde du komst første fyr? Ja. Hvordan var det? Det var godt. Jeg vet ikke tro på det, det var så godt som det var. Det var godt. Gamle kom om under klitten at jeg kom opp når de kom. Vi var forlovet i 28 år, så giftes vi. Og vi flyttet i skjoleleiligheten av Bikva. Men så det var vandre lærere da. Vansører og Slettanes, Ærefra Viko. Men så ble det fast lærere av Slettanes, ikke vandre lærere. Så måtte vi flytte over leiligheten. Ja. Og følte til det. En mamma bara kör mannen och kör med av Veda. Så får jag en tur med en som gick på skola. Det handlade tvärs, kom till en tur vid till Slattande, sa han. Jag sa, helt vi ska tåra. Jo, du ska tåra, sa han. Så får vi.
Men ta og kvat vænt er ikki praktfullt han morgun alls han leiar morgun alls. Alt her med speklar sig og tåkan vi ner i halven bergen og her på det bästa man har sånt det hänt där. Och det var verkligen en flott show. Och jag fatt för att satan det bena vi. Så det kom det var så var gå om det var inte var satan han. Det han var alltid väck. Och så Och så tänkte jag så så ju det var förfärligt. Jag kunde gott ha känt dig flera år alltså. Det var så glädje jag var kommen allt det det höll sig ju just allt. Så minns det till att man hade få sådär plåter bara. Inte vi. Kuss för ner. Ja, kuss för ner. Och så så blev det bara fötter och en stava gjort. Så flottade vi det ut. Så det har man inte lagt sig för när jag är ute vi. Nej. Man var nöjd med nöjlig fin in det där. Halvtige. Och klickvind har stått i kattlaren. Ja. Men det är vet inte. Så har man hösten att rätt och säga i sin in i kattlaren. Ja. Och det dejliga knätt. Så jag fick lite över att han där, oj just, oj så smakar jag gott. Så jag knäckte till tygen. Det är det gå. Det är säkert. Ja, nu nämnde du så jag knäckte. Ja. Slattarnes är ju ett gott sajablås. Ja, det var gott. Vi fiskar och saj och så saltar vi det. En tvärtrycka tunnor så hötter vi den vetren. Att rätt ödeln öron som vi tagit så här, till det övra. Så det är det jävligt lätt att få höra eller är vi gjort det? Jag ser det. Det är att se det. Så det är torskan när man säger det? Nej, det är det. Och tog henne och källtron av mig en tröj till vad jag höll på. Och så hände han på loftet och loftet var också gjort. Stant. Så och han torskar jag sig nu. Prövde piloten. Så att jag hade sett nösen upp så fällde de. Bär köttet och säger det. Det är dejligt. Men vi hade sett att kunna bandas. Vi hade köpt att kunna åtta ned. Men vad skulle jag göra alene? Johan arbetade. Öjradjäk. Gjorde jag det här. Gjør kajen året ved timen, vast, sambandsmenn. Men samme gjør han gikk så av statene seg og lykke øyre gikk tverfren dagen. Og han var alltid først, han satt alltid i husen da hinne kom sitende av øyre gikk. Da var med å lukke om øyre gikk. Han var med om unge ville være for seg inn i sen som han var. Han passet til som han måtte passe. Og alt det tar han for, av det, ofte han ble vekkert fruktlæring, da bør han ikke være hjem. Jo, jeg er ferdig hjem, det er ferdig. Så får han nian og avast. Og han var så stor, at han ble bengde før han får vi. Nei, det var ikke. Han er på gjesten i Vestmanna. Ja. Hvordan ferdig er det midtelen? Vi først var det ved døra på etter. Men det var etter fram, men så fikk jeg så løtna til å si det postmotor, publishmotor. Poenger da? Og hendro på, ja. Det var en jævlig. Det var det. Så det var å sitte og tog i øynene her. Hva kjølte han i Vestmanna? Han arbeidde. Han arbeidde her og annet. Vaska i fisk. Ja, vaska i fisk, ja. Kan jag se ett långkor här så... Så suttar vi om man har länt in, va? Ja. Här. Ja. Ja, här. Är du nek spår, ne? Ja, här är jag nek spår. Det är säkert bara att renna vid spelen. Det var allt att trilla och dreja nya. Värre och att sådana gavast.
Det var ikke alltid stått i Ringeveik. Ja, og sier så alle tunnene der. Så sier han, men nesten, så sier han, alt færre som kunne ganga få alle tunnene nye, så ødelen til å være, ødelen gjør det til vi kvinne øren, for tunnene nye. Nei, det var ikke lov, det var dra på ordentlig. Og så fikk jo han seg bad, og det senere så endte han og fikk han seg bad, men det er sånn jeg bare ångte det gjørst, vi var jo så kostet at han hadde det. Men han tog så baden vissa till honom, för gör det. Här hällde han i baden med en i ramlig spelen för baden och baden. För om 6-7 nångte då, för vi vet. Om han har stönna för i vit, han hällde baden så får han ut vad glöjande om han inte. Så får han fram i landen och till arbete, så får han in igen. Då åtta vi jäntorna, så finns ju jäntorna då. Måsolen alltid skina Olle kan dina sår Måregnet alltid smäcka Tid två alltså, så bad? Ja, vi fick så ta första för att jag kommer slatt annars. Men jentene tok jeg har en alltid igjen i 5 år alltid. Bare fink det første selv. Jeg har flent lakene. Og så spør jeg hva kona var slik eia. Jeg sier, kona er her. Han spør meg hva du sier. Jeg sier, jo, slepp den igjen, at du sier. Ja, vi får ha öllen igen, säger jag. Varst du kommit nu mot Lacknan då? Ge för om han har tagit mot in i. Det här var inte värst, det var bara det här. Abikten är värst. Så ringde Giv. Jag snackade och sökade inte med min västmanna. Så sa hon, hon tog för till det, säger hon. Och siktarna snackade till vid Gärdamorna och doktaren. Ja, så snackade Giv till, så kom det ut värst. Så jeg kokte kaffe, trevet dem forskjell. Kjøpekjøtt, rottlepisse, brei, gav dem et. Sett jeg kunne lage folkene et. Det er det kom ut. Så de ville ikke trykke at dette var kona? Nei, de ville ikke trykke at det var kona. Og da gikk vi kortet alle nøytene ut om det er morgen. Ja. Det er ikke kvart. Og så sa han, så var tarver, så var han utverdnet. Så klokka var, hun var ikke ordentlig sliden 12 på tøyen. 5:12 också, ta 8 igen och kvällt. Vet du hur hästen hos ni lade till? Ja, nej, det var här i stoven i ändan på en måte stovhoven i hinne minne. Ja, då var du flott nya. Ja, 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 då var du flott nya. Och Johan var ett arbete? Ja, han var ett arbete. Jag har gått nejt in allt ut och driv barn och allt med Johan. Man var lukka på ett ur i allan. Ja, han bara visste inte hur Bjarni bara, visste inte hur Jesus och Olav gör. Han bara vill jag cykla att det fram ut och slått han ur sig. Fingde det var en fuggla att slått han ur sig? Öjna det var en hävest. Hävest? Ja. Ja. Det var det. Och man fjöter bara för det utav fyrden. Här var en sessu. Vad det var så nevnt. Ja. Och här var också inte för det. Jag var åtta när jag. Och så var en vidare uppe i halsen. Här var en djävulsessor. Det var öda käll att han får långt till en tävleja. Martin flera i öda ner och säljde det till västmanna. Men det var inte dörder. Halv fem sa jag inte. Klarade sig i potten. Jag tällde, och tar för att beina ut, Alfred kipade Olav. Han sa att det är för ångar vi har klein, det är för beina vi sällt. Johannes, du har ju tidigt akkurat vid till honom. Ja, jag halte vi för att få en bita. Jag halte, Arvid, kanske hittar någon omhand, ta löt och fann igen i huset och kanske... Vi skulle lade henne spaka runt själva ena löt då. Akkurat. Att han var arme färra. Folk som kom här, de sättas väldigt ofta av trapporna på oss här en bit. Ja. Ja. Det var en nekosity att finnas här en bit.
Ja. Jag har sett av trapporna. Jag hade vi kom bara vidare. Vi försöker köra in. Det är kallt där för inne. Ja, vi måste bara hitta lugg in när vi färdar. Ja. Ja ja. Solen hon hittar några lugg alltså. Ja, helt klart. Flowar det inte? Ja. Ja. Vad säger du Jonas? Ja. Vet du att du som kockar det där? Det är nästa vara kock. Fröje skåren. Så askött alltså. Som check och bäckvar. Kan smaka väl. Ja, jag alltid gott köttkött. Ja. Ja. Jag tar bästa köpbjudet man får. Ja, tar du till allt du kan. Ja. Jag kräver att han vanliga mäter den här. Som det är åt honom. Det var bra. Det var så sjalt att man gjorde några kär. Jag sa några. Ja, nu lär jag köttet. Jag sköter gott. Men är nu farnir att via och mestja segin. Hetta är allt och ett spännande arbete. Nekvir tosa om vekterna och i hela tidje hvordan segirin är fyrir. Men med detta vera ett mialar och klia inte om skolan. Jag har varit där i hejan. Jag var där i lämpningen här. Han bor i hejan, sa det rått sig. Jo, han har rökt det i sig. Vad säger han med? Ja. Jag tar inte den större lönen ta. Jag har lagt två lomb och två äldre. Du får ta nätt med det. Så han har jag ens sig inne vart. Så tog han klara till att jag har hejat och sommar. Så vi tar inte av något som helst. Ja, så Linda. Så... Här bodde så, Arne Fauro. Ja. Ja, ja. Hur långt har du bott där uppe? 20 år. Alltså nej, vi bor... Alltså jag var 20 år och slatt man tillsammans. Ja. Nej, vi bor så kort. Ja. Jag vet inte, vi bor gamla, de bor bara... De bor inte 2 år hela vår tid. Och de flyttade ju ägstern igen? Ja, ja, de flyttade ner till Lokken, till ända. Det är jättemycket för romarna. Kostarna är så jag... Det är för romarna här på att göra rangt. Bara sluta för romarna igen. Så det är väldigt vanskigt. Nej, det är väldigt sådla, men det är lov att jag gott skulle den och kräva det. Det är ivar så äldre. Då ger vi alltid med sådana människor att gå och gå med folk. Så detta var kanske att det regnade luxus att komma ner av er? Ja, det var god. Det var gevänt med det. Vi gjorde allt så pent. Mala, tapisera, brodera med kaksgardiner och allt. Det var det att samma. Det var god. Det är säkert och visst. Så det var att säga att du alltid inte har rymmat här i tjejkershusen? Nej, det var inte meningen. Det är nog när vi aldrig har varit öll för det. Så ett hus är väl att det är så att det är så fick man driva på allt. Men det var bara vitt. Om man tror jag kan. Tror jag är rädd då. Nej, var det inte ensligt? Var du angående bänken? Nej, jag var en människa som angående var bänken. Nej, nej. Det var så tärnvärd så jag inte kunde bo där. Slätt inte. Nej, det var alltid tätt. Man inte gör någon där utan allt gott. Så var det inte rest. Var bänken för det. Nej, nej. Så... Hulda folk och uppbyggde steinar, det här kinerar jag inte. Det var, nej, nej, nej. Det här tog du inte på. Får du då byggt ut? Jag spyr. Bötterna för att säga så för allt att han har. Det var det sista jag körde och sen att han har bötterna nu ställde på världen. Så lärde Jesus honom själv. Jag var rätt över det.
Det var säkert tog så det var inte strejmer och allt det jag vet. Jag vet inte det för jag vet inte förstand. Jag förstand det inte hur satt han det skulle ut. Det var gott. Men jag nekt oss om att få strejm. Ja, jag tar bara kom det vid en motor. Utan jag tror att jag ger för att sätta mig slattan på sin motor. Så det inte att jag går där i van för här och så i rum. Eller det största i rum här. Hötte motorer, det visste du? Nej, nej, han var kommun. Oh, ja. Till jag vet skuld tjäva mig. Han var kommun till landet? Ja, jag var kommun till landet. Jag var skadad på, som jag satt skadad på. Bara hon grädde sig. Men maskinmästare, det här blev det så inte? Nej, det var god. Det var det sista jag gjorde. Jag sett mig på samma dörr för jag ville satt henne. Så nej, nej, det var det inte på kostbart. Nei. Så her kommer unga du nekker liktapelar? Nei, her kommer ikke nekker liktapelar. Det blir unga æra sen, så skulle det nok gå vidt. Men om ljøse var kommet? Ja, så får ønsken. Så er det vel en bygd i det? Ja, så er, ja, så er det en stor bygd i det. Det er det vel. Og kunne det hoksas det at Selinda er sinne bo i her? Ja, og Jesus, ja, det var god. Hun kunne det første som bo i. Det er helt om det er vel. Det var inte problem med nökrosle. Man visste kan man älskar det här som man åtte. Och så vär man här på som man vet. Det är så allt det ska vara. Kyrstu det, Selinda? Ja, det er kyrstu. Det ser ut som at det er lov i her i dag. Ja. Det er etter vera jolung nå. Ja, jeg synes ikke det. Så får vi til vi geist. Ja, så får vi til. Det er godt med frakker vi. Du her stender reisende. En grunn. Ja. Nu kommer han ut Vaimon här. Vid skolan. Och här kommer han fjore. Drevla. Ja. Ja, ja. Han vill skänka. När jag fortalt att det här gör det inte bättre det att det inte finko ljus. Ja, det var vi öda kött i. Förfärdiga kött. Och då jag vet du. Vi ville ha universitet. Och åter kom. Och jag var inte kött hos det var. Men så bara. Ändras vill de bara röjma. Ändras lätt alls. Men så syste vi att det bara är det ena huset. Och det är flott att äta det här med. Sev vill du inte lägga? Nej, det vill du inte lägga linjerna. Slätt inte. Nej. Hur ska du ta till? Jag vet inte. Det var för dörst. Det var bara att det. Kostar för mig. Så om ljusen välkommen, så kanske att folk hade varit värande här. Så är det inte flott. Det är inte slett. Nej. Så det är väl allt som är nämligen, hvis det var det stedet. Ja. Det är för man är ju omna händelare och så vet. Hvis det skulle göra flätter och sånt. Och ta hända ödla hatchmaskiner som vi röpte. Ellers var det ikke gjort, er det sannet? Nei. Så derfor det var alt som nevnte det. Ja. Da jeg var mest kjære, da jeg etter det var mest kjære og kjært og alt mulig, ja.
Nu måste jag fortälja mer kvärt och i tid fink och tycker inte gå från. Kvärt kvärt gör du med den. Till ja, han var han plattade med där vid Oddsmamma, trollaren. Och den namn till. Och han är ägstna med vid Torskaren. Men han säger att Torskaren var den fittade med samma mitt. Det säger jag. Den fittade. Ja, det säger jag. De är väl och Torskaren. Men jag vet inte, jag vet att det alltid är något. Jag lever vid, typ ett. Man lade inte nært, annet tog. Jeg måtte være med en bæg med over klåne, det var vekk. Jeg har bæg seg og til, og det var kjattler, men så har jeg hatt jo som var så lett vekk. Det var ikke alt stått der ferdig etter høyene, og jeg var ikke, det var det ikke. Ja, så jeg er så glad at jeg ikke kommer seg vei. Det er jeg ikke nødt vei, to. Jeg vil komme på ballen. Det er vi glemt. Gjør den så kommer seg vei til å selge? Selge? Ja. Han gjør det nødde 2 år. Og han gjør det til Stavdamartene Valsøden. Det var så han var stående med ham og stående føtter. Og det er pære ikke stående med at han kastet en kjeisleone. Det er da døydas, han er da døydas da. Og det er kom en nye tværleone til å være tilbød. Ja. Men jeg var ikke tært at han kjente vel ved det, det her sier jeg det. Det var rart om fallet som var oppe av landet til Vøyton. Og så her fremme vi på at etter noen. Og så har jeg en hjelten av seg jeg. Har jeg primusen under der. Og så la jeg ballene på her. Så hit og da. Sånn at jeg har plater av. Det var bare penner og snøtter. Det har jeg sier det. Og han gjør det salene selv og til. Jag gör att detta du vet, det var så att du inte har det trä som nämnt att tälja. Och det är bara att jag känt att alla sällarna blev bra här i Båli. Där vi har, ja. Och jag minns att vi stod och började trappen i marknaden och Båli brände. Så säger jag, det är gott lärare. Jag blev att jag läste när jag var aldrig vid sig. Jag stod att jag haft ett till minne i sommar. Det tror jag inte fint av mig. Jag låg ner 2 år. Och låg till stöd av att det var så. Ja, hur vi låg med någon? Ja, det är jag inte själv. Ja? Jag gör det till vi rörklommet och vi bensin. Du vet, det lagde opp. Det lagde jeg så vel, så. Hæ? Han klippte ragommen nere i plasset. Ja, ragommen strimlet ned og bensinet var så lagde jeg det opp. Jeg vet ikke hva det er her. Vel var Maria, så. Vel var fest da. Så det er ragommen var klippt ur bitar nere i flaskor och så bensin och... Ja, och små bitar till strimlar. Så lagt det upp. Och så blev det som... Så låg i middags av det, vad heter. Det låg helt väl, Sjön. Öjde väl. Men... Det var... Jag var nämnt att han fann på att det är kännet. Ja. Han var tunnig upp på morgonen av låg i. Hetta verur ein litjigarfer og ta alt og segir at letta at fær segir. Sjóan fer alt kjøt í pottin til að góan fjaldøvra seinni í kvöld. Og tað tumar. Alt í 7 nýr. Pa.
Pappa! Ja, ja. Ha? Jo. Det var vattnet i Erik. Nej, det blir ikke nej, at det her skulle jeg ha mørn nu med det. Bare for at gjøre det. Ferien tja Slinto og Slattanese er av. Tirland er kom aftur etter okkom. Ikke kan sies anna enn a vit finnja en framur gåan vedrar det mitt og januar 2006.